Hej och välkomna ska ni vara till en riktigt bra video här. En unboxing med ny setup och tjofräs. Jag vill bara utföra en liten rättelse. I den här videon så har jag fått för mig att den här videon ska hamna på en ny kanal. Vilket den inte gör för den ligger här på Valfskottskanalen. Så, men jag råkar säga så bli inte vilseledda. Den ligger fortfarande på Valfskottskanalen. Och det är den ni tittar på just nu. Så ska jag sluta bläddra helt enkelt så får vi kolla på den här videon. Bra, hej! Hej! Välkomna till den nya kanalen och min nya setup. Jag har en kamera här uppe faktiskt, så att då ser man här vad som finns. Och ja, ni som kollar bara i den vanliga kameran, ja, ni står ju inte att jag har lite paket här att unboxa. Ja, en ny liten setup och en ny kanal och allting är frid och fröjd. Vi kör igång tycker jag. Vi tar det här vita lilla paketet först. Och så kollar vi vad det är i. Okej, vi kan lägga undan dem där så länge. Sådär. Yes. Det här är, ja, kanske inte så spännande för småbarn kanske, men det här är krympslangar. Om man löder någonting och man vill ha, jag kan ju öppna upp en och visa. Har jag någon sladd här kanske? Nej. Hej och välkomna till min sporadiska krympslangstutorial. Så här gör man. Man tar två stycken kablar. Det här är två kablar förstås. Så löder man där med en lödkolv. Vi har en här. Så löd. Så sitter de ihop. Jädrans, jag glömde bort. Får man bryta isär det. Och sen trär man på kabeln där. Så, sen löder man löd. Så där, nu sitter de där kablarna ihop. Och då gör man så här att man trär den här krympslangen över så här. Och är den egentligen så ska den här krympslangen vara lite större. Men då tar man en sån här varmluftpistol och sen eller tändare eller en hårtork kanske funkar. Så. Och då krymper slangen. Men åter till unboxingen. Vi tar och slänger undan och där. Och nu fram till nästa paket. Ska vi se. Vi tar och sliter upp det. Och här hittar jag. Oh! Det var då helvete. Åh. Oh! Alltså, användbart i vissa, men alltså, det är så svårt att, ja, ni ser att det här är ju klampar. Och ja, egentligen klädnypor är vad det är. Jag trodde att de här skulle vara aningen större, men nej, det är små klädnypor. 10 pack som jag har beställt, helt enkelt. Och ja. Jag hade tänkt mig att det här skulle vara typ i den här storleken typ. Så man bara okej, okay, nu ska, kan jag klampa fast någonting tungt. Men ja, kanske funkar det här till någonting. Vi får se helt enkelt om jag kommer använda de här i fortsättningen. Och nu till det sista och stora paketet. Oj, det känns lite mjukt. Softis paket. Softis FFS kan ge mig lite sponsorpengar för att jag nämnde honom helt plötsligt. Alltså, när jag kände paketet, jag bara, det är nog mjukt. Vad fan kan det vara? Jag hade ju bestämt green screen och nu har det kommit en grön skärm från Wish. Nice, jävligt nice. Så den är väl hyfsat stor. Förhoppningsvis tänker jag att den är. Och vi kan testa och breda ut den. Jädrams.
Jag får kliva bak en bit. Jädran. Så, jag kanske går och gör någon slags... Oh, vi kan testa de här klävnyperna. Vi tar och fäster den i gardinen. Där. Då har vi en fästpunkt. Vart fäster vi den här borta? Det gör vi inte. För att här borta finns det ingenting. Oh, vänta. Och helt plötsligt så sitter jag på Bahamas och en trevlig strand bakom mig kanske. Eller någonting annat, jag vet inte. Visar sig, vi kanske ska dölja. Oj, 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 ska vi se här. Nej, ja, det låter lite skrammel här, men sånt man får ta, va? Det var i alla fall det sista jag hade i den här videon. Får tacka för mig på så kram, hej!